I den här filmen har jag tänkt att lösa uppgiften Gissa talet som var med på workshopen. Jag ska visa det genom att koda i BlueJ, precis som vi brukar göra. Ska vi se vad uppgiften gick ut på då. Uppgift 3, gissa talet. Det stod så här. Uppgiften handlar om design av spelet Gissa talet. Programmet slumpar fram ett tal mellan 1 och 9 och låter sedan en användare gissa. Om användaren gissar på ett för lågt tal får hen reda på just det, och detsamma gäller om gissningen är för hög. Plus hur många gånger man gissat. Om gissningen är rätt nås man istället av glädjebeskedet om just det. De här alternativen för utskrifter sker ur programmet. Först så slumpas ett tal. Sen står det 1. Någon gissar, förmodar jag här, på 1 och det är för litet. Jag får också reda på antalet gissningar 1. Och så ser den till samma på gissningen av 5 och 3. Men sen när gissningen är 4 så står det 4 är rätt svar. Antalet gissningar. Här står lite mer information om den här klassen. Det står att klassen Gissa tal ska ha 3 stycken fält. Dels en variabel som heter min slumpgenerator, som är av typen random. Det är en speciell sån här standardklass som är till för just att slumpa saker. En slumpgenerator. Jag behöver ett objekt av den klassen för att kunna göra slumpningar. Det behövs en heltalsvariabel som här det står att den ska heta talet. Det är den som håller reda på rätt svar. Det vill säga det framslumpade talet då. Och så har vi en till variabel som heter antal gissningar. Och det är en heltalsvariabel som ska hålla reda på antalet gissningar. Klassen ska ha 2 metoder, slumpning och gissning. Uppgiften går först ut på att koda metoden slumpning. Så att, och det står också då att den här metoden ska inte ta några parametrar och den ska heller inte returnera något värde. Metoden ska dock göra något såklart. Den ska slumpa fram ett tal mellan 1 och 9, som lägst 1 och som högst 9. Och sen ska den spara då det här framslumpande heltalet i det där fältet, talet. Okej, tänker jag att vi ger oss in på den uppgiften. Jag har startat ett nytt projekt här i BlueJ och jag ska se till nu då att fixa den där klassen. Gissa tal. Så, nu får jag upp den här standard, de här defaultvärdena som BlueJ har givit mig. Jag tar bort dem som vanligt, men jag behåller dem ändå en del av dem så att jag tar nytta av det. Så jag behåller konstruktorn. Ta bort allt det här tror jag. Metodkropp, gissa tal, konstruktor, gissa tal heter likadant som klass. Och vad stod den nu då? Jo, den skulle innehålla 3 stycken fält. Jag ska ha ett som heter talet. Ett fält som heter talet. Ska vara av typen heltal. Ska ha en annan som också har en int-variabel. Det skulle heta sådär. Antalet gissningar eller antal gissningar ska hålla reda på hur många gånger man har gissat. Det fanns en tredje, men jag lugnar mig med den. Jag väntar lite grann. Vi ska diskutera lite mer om den tycker jag. Det jag vill ska hända i konstruktorn, det är att jag sätter det här talet till 0 så länge. Egentligen kan man undra lite grann för varför man gör det. Alltså talet, det ska ju slumpas längre fram. Här hittar jag liksom på att det redan har skett en slumpning, kan man säga att det är 0 ser det ut som. Men vi ska ändra det där längre fram, det där talet. Och man brukar ofta göra så här i Java-klasser, att man ger de här fälten ett startvärde. Även om de inte är riktigt sanna. Antal gissningar, den blir mera sann, eller hur? Ni har sett att den ska vara 0 från början. Det är rimligt. Så, och som vi brukar prata om, jättebra att kompilera och testa hela tiden.
New gissat tal är en konstruktor som inte tar in några parametrar ju. Jag trycker så, gissat tal, ja. Dubbelklicka på den för att inspektera. Den har 2 fält, båda är satta till 0. Tjusigt. Men sen var det ju då den här första metoden, slumpning, som skulle göras här. Det vill säga en metod som då slumpar fram ett värde till det här talet. Det ska vi se, vad står det? Ska det vara en publik metod. Den ska heta slumpning, liten bokstav på metodnamnen. Jag gör start och slut, måste ringa på en gång för att stänga den. Bra att göra det där. Båda de två på en gång tycker jag. Här ska jag tala om den här metoden ska returnera något värde och i så fall vad. Men det ska den ju inte. Den ska ändra värdet på det där fältet talet. Så att det här får då vara en void-metod. Void-slumpning. Och vad ska den här göra då? Jo, den ska ju ge talet ett nytt värde. Den ska slumpa. Men jag nämnde det förut, ska man kunna slumpa någonting måste man först se till att ha ett litet slumpobjekt. Ett objekt av en klass som är till för att slumpa. Finns i många olika språk. I Java heter den klassen random. Jag behöver ett sådant objekt innan jag kan göra någonting här med talet. Så att jag hoppar upp här och så säger jag det. Okej, jag vill ha ett objekt av typen random. Och jag kallar det för min slumpgenerator kanske. Min slumpgenerator. Och sen, som ni kanske kommer ihåg då från exempelvis man använde en ArrayList. När jag använder en sån här annan klass, en extern klass, så måste jag använda nyckelord new för att helt enkelt skapa ett nytt objekt av den här klassen random. Här ska det vara random med tom parentes. Jag ska inte ta in något, jag ska bara instansera ett objekt. Givetvis kan man titta i random-klassen vad det finns för alternativa konstruktorer. I random-klassens API-dokumentation ska jag säga. Men här råkar jag veta att det ska bara vara new random. Ja, men nu så. Då ska vi se. Nu är det ju dags då att sätta värde på det här talet med hjälp av slumpgeneratorn. Jag tar och kompilerar och ser om allt är okej. Nej, det är det inte. Errors found in class. Ställ mig över och får ju se här nu att jag glömde importera. Jag får till och med förslag här. Import class Java util random. Klickar där. Får upp den här automatiskt. Kompilerar igen och nu verkar det vara helt. Jag har ju lagt till en sån här extern katalogklass som någon annan har gjort åt mig. Men jag vill ju använda då slumpgeneratorobjektet. Jag vill att talet ska få ett nytt värde med hjälp av den här. Skriva fel. Det är ju faktiskt en ganska bra grej man håller på med variablerna. Man kopierar dem så att har man gjort ett stavfel, då gör man det igen så att säga. Det blir mindre problematiskt. Talet är lika med slumpgeneratorobjektet och så ska jag göra någonting med det. För titta här. Jag trycker på punkt, kontroll och spacebar eller mellanslag för att få upp de olika metoderna som finns. Är man osäker så måste man ju då googla eller leta i dokumentationen, fråga ChatGPT, hur gör jag för att slumpa fram ett heltal egentligen? Och då hade jag fått den här informationen om att det råkar finnas en metod här som heter nextInt, nästa heltal. Jag tycker den låter lite konstigt det där, vadå nästa? Men ja, så heter metoden helt enkelt. Den ska slumpa fram ett nytt heltal helt enkelt. Men vi kan också se att det finns 3 stycken olika varianter som dyker upp här. NextInt tom parentes, nextInt
Och sen står det int, det vill säga där ska in ett heltal när jag anropar den. Och så finns det en tredje faktiskt, det står int. Jag ska använda den andra här eftersom det är den de tar upp i boken. Den här next int skulle nästan passa ännu bättre för oss. Men det är en liten specialare, en liten utbyggnad. Och eftersom de återigen inte använder den i boken ska inte jag använda den nu. Utan jag ska använda den här next int. Och ska flytta fönstret lite här så att vi ser vad som står om den. Next int. Jag börjar skriva next i så dyker de här tre upp då. Den där rackaren, då står det vad den gör. Den returnerar ett pseudo-random. Vadå pseudo-random? Ja, det är egentligen inte ett riktigt slumptal utan det är typ ett slumptal. Det behöver inte bli som det är. Jag tänker att här kommer ett slumptal. Men sen står det också så här att beroende på vad jag skickar in för någonting, alltså boundaries, gränserna för det där, så kommer det vara så att det kommer slumpas ett tal mellan 0, det står between 0, som är inclusive. Vad då inclusive? Jo, inklusive. Alltså mellan 0 ingår, det kan vara 0 alltså, och det specificerade värdet exklusivt. Vad då? Jo, så om jag skriver en siffra här så kommer den slumpa ända fram till den siffran, men inte exklusivt ta med just den siffran. Så vad var det vi ville ha här? Jo, vi ville ju ha upp till 9. Eller hur? Upp till 9. Bra, skriver vi. Next int. Så skriver jag 10 här då. Då är det ju upp till 10, men inte 10. Upp till 9. Men stopp ett tag här nu då. Det stod ju att det var 0 till och med 10 exklusiv. Alltså 0 till 9. Men grejen var att i den här uppgiften stod att slumpningen den skulle faktiskt vara mellan 1 och 9. Skulle aldrig bli en nolla. Så då får man tänka till här. Jaha. Men om det inte ska kunna bli en nolla och jag använder den här next in med en parentes som riskerar att kunna bli en nolla. Om jag då gör så här. Plus 1. Då kan det ju bli en slumpning som kanske blir en nolla, men nollan den blir automatiskt uppräknad till en etta. Eller hur? Då kan det ju aldrig bli en nolla. Då blir det som här. Talet kommer bli som minst 1 när jag lägger på plus 1 där borta. Men jag har ju kvar nu det här problemet att eller jag får ett nytt problem. Jag sa ju det att det skulle vara 10 men inte 10. Ni vet det där exclusive. Alltså upp till 9. Men nu har jag skrivit plus 1. Så det blir som högst 10 då nu här. Så 1 till 10 blir det nu. Eftersom den som högst kommer kunna slumpa siffran 9. Men jag har ju lagt på plus 1. Jag kan ju lösa det där så där. Eller hur? Nu kommer den slumpa. Den kommer aldrig kunna bli en nolla för att det blir som minst 0 plus 1. Blir det en nolla så kommer det bli plus 1 och då blir talet 1 där borta. Dessutom kan jag nu slumpa fram högst en 8. Eller hur? För 9 var ju inte med. Men jag tar plus 1 hela tiden. Så det blir ju högst en 9. När jag fixat det. Slumpar. Min 1 och max 9. Då var vi hemma med det. Jag testar, kompilerar. Gissa tal. Så. Slumpar. Dubbelklickar. 3 fick den där. Slumpar en till. En 6. Ja, verkligen funka. Svårt såklart att veta om man har lyckats testa det här med nollan.
Ja, får jag en 9 så vet jag ju det. Eller får jag en 1 så vet jag ju att det har funkat, eller hur? Det var väldigt vad det var svårt. Ja, men en 1. Då vet vi den i alla fall. Det slumpades fram 0 och så plussade på 1. Alltså är talet 1. Ja, bra. Vad som skedde nu, hörni, det var att varenda gång vi körde slumpningsmetoden, jag körde ju massor av gånger här, så skapades en ny slumpgenerator. Det står ju new random här och det här körs ju varenda gång jag kör slumpning. Det skapas ett nytt objekt som lägger i datorns minne som hjälper mig att slumpa. Och sen slumpar jag en gång. Jag kör next int-metoden på det där fina objektet och sen är det slut på metoden. Och så använder jag inte slumpgeneratorn mer, utan nästa gång jag kör slumpning så kommer den ta fram ett nytt slumpobjekt till mig och så kommer det hålla på så där. Det spelar väl egentligen ingen roll att det är så. Men faktum är att det där är lite onödigt. Jag vill ju kunna testköra det här spelet många gånger, slumpa fram ett nytt spel och så köra. Det är dumt att datorn får jobba med det där. Så därför så gör vi det vi hoppade över förut och det som faktiskt stod i instruktionerna. Vi säger istället att vi vill ha ett fält, ni vet, ett värde som man kan komma åt från alla de olika metoderna. Som är min slumpgenerator istället. Säger att det ska finnas ett randomfält som heter min slumpgenerator. Och så ser vi till att vi fixar den där slumpgeneratorn. Alltså inte slumpa fram ett tal, men fixar slumpgeneratorn direkt i konstruktorn. Då kommer det ju bli så att varje gång när vi går in i det här i den här instansierar ett nytt objekt av klassen, ja då kommer den direkt då köra new random och så får jag ett fint slumpobjekt här som jag kan använda så många gånger jag vill. Slumpning kan ju använda min slumpgenerator många gånger nu då, bara för att den ligger utanför metoden. Kompilerar och testar. Återigen, gör detta ofta. Jag tjatar om det. Slumpning. Null pointer exception fick jag då. Jaha, vad händer nu då? Nu ska vi se. Min slumpgenerator, talet är lika med. Ja. Ja, just det. Ni kan ju säkert se det. Vad var det som hände? Jo, jag sa ju att det skulle ha ett fält som hette min slumpgenerator. Ska vara av den här typen. Och den ska vara här uppe så vi kan hitta den överallt. Men vad gjorde jag sen då? Jo, inuti konstruktorn, som ju faktiskt är en egen metod, så sa jag att min slumpgenerator ska minsann få ett nytt värde, ska ha ett nytt slumpobjekt, men jag deklarerar den ju en gång till här. Jag säger ju att ja, det ska vara en random. Och vad innebär det? Jo, det innebär att jag ju faktiskt fixar till en lokal variabel istället, här inuti konstruktorn. Då kommer den inte kunna kommas åt här utanför. Så i och med att jag glömde att ta bort random här nu då, så ställde jag till det. Det blev som att jag hade en lokal variabel i konstruktorn som heter min slumpgenerator också. Och då krockar ju de liksom. Eller min slumpgenerator utanför här, den fick aldrig något värde. Ta bort den. Kompilerar. Ska vi se om det kan gå bättre. Jo visst. Slumpning. Kan väl ha den där uppe förresten. Slumpning, kolla. Ja, funkar ju fint. Bra. Då går vi vidare då med den andra metoden som ingick i uppgiften. Koda nu metoden gissning på whiteboarden och i uppgiften då. Informationen om den här metoden. Metoden tar in en heltalsparameter men ska inte returnera något värde. Metoden gissning tar emot och kontrollerar
Metoden gissning tar emot en heltalsgissning och kontrollerar om den är rätt eller inte. Därefter skriver metoden ut ett meddelande i terminalfönstret med text beroende vad kontrollen har givit. Kollar vi här uppe då. Det här var ju alternativen. Det ska stå antingen för litet eller för stort eller rätt svar. Och dessutom ska antal gissningar stå varje gång så man helt enkelt vet hur många gissningar det tog för att avklara det där. Bra. Ska vi se. Går vi in och ja. Ska lite grann här. Så där. Ytterligare en metod. Den skulle vara publik. Den skulle inte returnera någonting. Det skulle heta så där. Öppna och stäng. Så. Man kan faktiskt kosta på sig att kompilera. Fortfarande allting helt. Last compiled. No syntax error. Skönt. Men just nej. Den skulle ju också ta in någonting den här. Den skulle ta in en heltalsvariabel. Kan väl. En gissning. Eller blir det svårt? En gissning. Nej men. Gissat tal, är det bättre? Kanske. Gissat tal. Int gissat tal. Tar vi in här. Kompilerar fortfarande bra. Och då var det ju så här då, att den skulle ta in och så skulle den kolla. Och vad då kolla? Jo. Om slumpningen har gått bra så kommer vi nu ha ett tal lagrat här i fältet talet. Så det är ju där då vi ska kolla nu då. Så. När den här metoden har tagit in gissat tal, då undrar vi så här. Om if gissat tal, sa jag att jag brukar kopiera, ska vi göra det också. Gissat tal är lika med, det gör man ju för att jämföra talet. Då ska vi göra någonting. Jag gör så där. Flytta ner den. Nej. Jag har sett det här oftare kanske. Jag gör så där. Även om jag gillar Aron. Jo, nej, det gör jag visst det. Så gör vi. If gissat tal är lika med talet så ska de grejerna som står mellan de här två måsfingrarna göra. Det är alltså om det är rätt svar, eller hur? Vi skriver där. System.out.println och sen då i parentesen på println-metoden. Det här är ju såklart en metod, eller hur? Den ska ju nu ha in en sträng här för att den ska kunna fungera. Jag börjar väl så här då. Rätt. Det var ju det. Om gissat tal är lika med, då är det ju rätt. Skriver så där så länge bara. Testar. Gissat tal. Så. Slumpar. Jag tjuvkikar. Jaha, ett vart det. Okej. Och då kör vi gissning. Och nu kör vi då. 8, det är fel, eller hur? Den här ska ju bara skriva ut rätt om det är rätt. Om det inte är rätt så ska det inte göra någonting med den metoden. Det gjorde den inte heller. Skönt. Vi testar gissning igen. Och så skriver vi in 1 nu då. Japp. Då får vi här se nu då. Dels eftersom jag har klickat i här record method codes så ser man. Det här ser vi som det hade sett ut i kod om jag hade skrivit det här. Gissa tal 1, det heter ju mitt objekt där, har ju BlueJay döpt det till. Punkt, det är ju så här man gör ett metodanrop på det här objektet. Punkt, gissning och sen i parentesen skickades det in en 1. Jag angav, jag skrev 1 där. Ja, då var det här resultatet. Rätt skrevs ut. Funkar ju bra det här. Om gissa tal är lika med tal. Bra. Men vi jobbar oss vidare här.
Tycker det är jättebra att göra så här lite i taget och så testa emellan. Vi skulle göra något mer. Vi skulle ju också skriva ut, eller hur? Talet är, vi ser, nu var det sådär. 4 är rätt svar. Antalet gissningar är 4. Det var ju så det skulle vara där om det var rätt. Så då var det gissat tal, det heter ju variabel. Där stod det 4, men vi hade ju 1 nyss ju. Gissat tal, då skriver vi ut den. Så bygger vi ihop den i strängen då. Plus, och så knutt för att det ska fatta att det är en sträng. Och så mellanslag är rätt svar. Var så det skulle stå. Men så skulle jag också skriva ut antalet gissningar. Det hade vi gjort ett fält för, eller hur? Antalet gissningar. Antal gissningar satt vi till. Ja, vi ska skriva ut värdet på antal gissningar. Så vi gör väl det också här nu då. Gissat tal är rätt svar. Och så bygger vi på lite mera sträng. Så det är bra också tycker jag att öppna och stänga de här så att det är rätt redan från början. Så man inte glömmer de där dubbelfnuttarna. Är rätt svar. Och så var det ju, och då vill jag ha ett mellanslag. Antalet gissningar är mellanslag plus och sen kör vi den där. Antal gissningar i variabeln. För att få ut siffran. Så. Yes. Kompilerar. Ja. Försvinner det här borta såklart. New. Tal. Och så kör jag då slumpning. Tjuvkikar. Det är tydligen 6. Gissning. Skickar vi in en 6. 6 är rätt svar. Antalet gissningar är 0, ja. Eller hur? Det tror jag flera av er såg. Antal gissningar är 0. Det ska det inte vara. Vi har ju gissat en gång, eller hur? Det ska ju såklart tas om hand att varje gång jag kör metoden gissning, det första vi vill göra, det är ju såklart att räkna upp det där antalet gissningar så att det blir 1 första gången och så vidare. Så att kör vi den. Antal gissningar plus betyder ju att man räknar upp det med 1, eller hur? Så. Har ni tänkt på en annan sak förresten? Det är rätt jobbigt nu. Jag instanserar ett objekt. Så här. Bam. Och sen är jag varje gång tvungen att köra slumpning. Och det är inte jättebra om varje gång när jag instansierade ett nytt sånt här objekt så vart det en slumpning på en gång. Jo, visst vore det. Tycker vi fixar det. Så vi gör helt enkelt det. Inuti konstruktorn så gör vi som sista grej ett internt metodanrop till metoden slumpning. Det ser ju bara ut så där. Då är det ingen punkt framför eller så, för vi är ju liksom redan inne i det här objektet. Då skriver man bara metoden på det här sättet, slumpning. Och så då om det nu hade varit några parametrar in, men det var det inte här, det är en tom parentes här. Slumpning, kolon. Då kommer den här helt enkelt som sista grej i konstruktorn köra metoden slumpning. Det är superskönt för oss här nu. Gissat tal. Kolla bra. Jajamän, den hade fått siffran 1 där. Hade skett en slumpning. Gör en ny då och kolla så att det faktiskt... Ja, nej, nu ska vi se 1 den också.
Ja, skönt. Där har vi fått 5. Man blir ju lite, vadå? Det skulle ju slumpas här. Såklart att slumpen kan ge samma. Bra. Den funkar. Nu görs det på en gång. Vad var det vi höll på med? Jo, det var ju att vi skulle testa gissning igen, eller hur? 1 var det här, ja. Vi skulle testa gissning och antalet gissningar skulle räknas upp. Bra. Jag gissar då. Jag kör inte rätt från början utan jag kör 4. Det ska vara fel. Tjong. Händer ingenting. Det händer bara någonting än så länge om jag gissar rätt. Nu kör vi 4 då. Som jag hade förberett var. Minne som en guldfisk. 1 var det väl. Så. 1 är rätt svar. Antalet gissningar är 3. Just det. Nu har den funkat. Nu har den ju räknat upp. Det var ju lite opedagogiskt kanske eftersom att vi fick ju felet. Vi såg ju felet där efter bara en enda gissning. Testa då. Gissa rätt från början nu så vi ser att det inte står en nolla. Det var ju så vi upptäckte det här. Okej, rätt svar är 4. Jag kör. Gissa på 4 då. Just det, ja. Nu har vi den här. Antal gissningar plus körs direkt i gissning och det räknas upp 3. Bra. Vi är på god väg här nu då. Och jag säger det igen, det är bra att göra på det här sättet. Så att man har ett helt system som funkar innan man ger sig. Det blir så komplext när man direkt börjar tänka if, else, olika alternativ. Nu är vi ju med här. Det här gäller om det är rätt. Om jag nu då går vidare här och så säger jag om det inte är rätt, då vill jag att koden ska gå in här. Annars ska den göra det här. Nu vill jag skriva ut något annat. Ja, det här är flera steg också. Annars fel. Då skriver den ut fel här. Antingen rätt svar eller inte. If, else. Inget villkor här, utan det här är liksom om inte det här så ska den göra det här. Testa då. Gissa tal. Nu får vi automatisk slumpning ju. Kollar. Rätt svar är 3. Gissar. Kör vi 4 då. Fel. Just det. Bra. Nu gick helt enkelt koden och kollade här. Och sen när den upptäckte att det här villkoret, det var minsann inte uppfyllt. Då hoppade den hit och körde det som stod här mellan de måsvingarna eftersom jag hade else. Men mer sofistikerat än så här skulle det ju faktiskt vara. Vi skulle ju också kolla, om det inte var rätt så skulle vi kolla om det var större eller mindre, eller hur? Så därför måste vi även i den här else gå vidare nu och göra ett villkor. Så därför så blir det ett annars om någonting. Så ska jag göra det här. Lite grann så här. Annars om det här villkoret. Om vad för något då? Jo, vi tar det här först. Gissa tal är större än talet. Då ska ju det skrivas ut. Ska det stå gissa tal, jag kopierar det. Vi ska skriva ut typ samma sak. Gissa tal är typ samma, men inte riktigt det. Är för högt. Var det va? Gissa tal var större än talet. Ja, precis. Är för högt. Antalet gissningar är antal gissningar. Vi kompilerar. Nej, vi skulle se. Just det var ju det här. Det var ju så bra, sa jag, att kopiera så att man inte skriver fel. Så gör jag inte det. Nu då?
Ja. Nu har vi om det är rätt och dessutom kollar den om det är så att det är större. Gissar större då, så då gissar jag på 7:an här nu då och ser ifall det kanske kan. Då. 7 är för högt. Antalet gissningar är 1. 9. 9 är för högt. Antalet gissningar är 2. Och så då, ja, det var det här igen. Inte kommer jag ihåg det. 4. Den funkar ju fortfarande. Men som sagt, tillbaks i koden här. Då var det så, om det är rätt ska det här göras. Annars så ska den gå in och kolla ifall det här gäller. Den vet ju att det inte är samma här. Det är inte rätt, utan nu vet den att det är fel och så kollar den. Och så lägger vi på ett if till här alltså. Om gissartal är större, då ska det här skrivas ut. Då, mina kära vänner, vet ju vi att om vi nu skriver ett annars så kommer det ju vara mindre, eller hur? Antingen är det ju lika eller större, eller så är det mindre. Alltså måste jag inte lägga på något till villkor och kolla så att det är mindre, utan det är ju, vi vet ju att det är mindre här. Så då är det bara att skriva som det stod förut, else. Gör de här grejerna. Och vad ska den göra då? Jo, typ samma sak fast tvärtom. Är för lågt. Antalet gissningar är. Nu har vi en tjusig sån här nästlad if-sats. Vi har ett if, det finns ett else och inuti, det är det här som är nästlingen. Inuti det där else-alternativet så finns det 2 alternativ. Det finns if och det finns else inuti det. Kompilerar och så testar vi det sista alternativet nu att det var mindre. Om jag gissar på 1 här då så vill vi få ut det där. Ja, 1 är för lågt, antalet gissningar är 1. Snyggt. Det finns också, vi är klara skulle jag säga här. Men man kan tänka att man gör varianter av det här, definitivt. Det här med vad man tar först till exempel. Det finns de som förespråkar vissa sätt att, som vi gjorde nu här, börja med liksom det rätta alternativet och sen kolla felen. Men det där är nästan, ja, det är någonting som det diskuteras fram och tillbaka och egentligen är det väl inte så himla viktigt. Det viktiga är att det passar din hjärna. Finns det något annat man skulle kunna göra här också? Det är att man faktiskt skulle kunna spara lite kod här. Det är ju rätt så mycket saker som är samma. Man skulle kunna tänka sig att man gör en utskrift i slutet där man istället då har en systemat.println som sista grej. Och det man gör inuti if-satserna, det är att man bygger ihop en sträng som man sedan skickar iväg. Jag tänkte inte göra den i den här lösningen utan det här får räcka så.